Ja, den här videon heter Vad är all kärlek? Det är all kärleken som är nyckeln till upplysning eller himmelriket, som man kan kalla det för. Och det är att förstå att Gud älskar dig, att vi alla är eviga varelser. Som eviga varelser så har vi ju träffats hur många gånger som helst, ett oändligt antal gånger. För även om vi inte träffas på 1 miljard år, så är 1 miljard år ingenting jämfört med oändligheten. Så varenda människa du träffar med känner du det väldigt väl. Det finns ingenting nytt, det finns inga nya själar. Vi är alla gamla själar, vi håller ihop i själsfamiljer. Och allt som vi är med om ingår i en fantastisk gudomlig symfoni. Där allting är total genialitet. Varje liten vindpust som möter, varje litet andetag, varje gång jag rör handen i ett stort företag för massor med galaxer inom oss, kan vi säga. Cellerna, miljarder celler, molekyler, elementarpartiklar. Och allt det här hänger samman i ett fantastiskt skådespel eller symfoni. Som är liksom, jag tror det är 12-dimensionellt. Jag har inte riktigt fått koll på alla dimensionerna än. Men varje handling har ju, det finns ju en ödesdimension. Så alla, mitt öde måste passa samman med alla mina cellers öde. Med jordplanetsystemets öde. Med alla mina medmänniskors öde. Vilket pussel. Det här är mästerskap. Det här är Gud. Och eftersom allt som Gud gör är kärlek. Det är en personlig kärlek till dig. Du är Guds son eller dotter. Jag har upplevt det här hur Gud hela tiden håller mig i handen som ett litet barn. Och jag behöver egentligen inte göra någonting. Jag kan bara låta Gud ta hand om allt. Ju mer jag försöker göra, försöker vara bättre än Gud, desto mer går det åt helvete. Så det är egentligen, och det är det som är lösningen på jobbsyndromet. Allt jag gjorde gick åt helvete. Allt jag gjorde blev saboterat av Satan. Jag var ju den mest begåvade, bland de mest begåvade i Sverige. Och jag hamnade som tiggare i Tanzania. Och mina kompisar blev filmstjärnor och filmregissörer och teaterproducenter. Och Oxford-professorer och you name it. Och stora chefer och TV4-chefer och allt vad det var. Och så kommer jag och stjärnan att bli tiggare i Tanzania. Det var ju för att jag skulle lära mig att enda sättet för mig att få framgång och komma tillbaka till livet. Jag blev ju förnekad av alla, ansett som galen. Ingen hjälpte mig, ingen fanns där för mig i stort sett. Utom en kvinna i Afrika som hjälpte mig. Hon fick lite betalt. Men, och hon hade inga pengar förstås, inga pengar till mat. Men det var i alla fall en väldigt fin kvinna som hjälpte mig. Jag tror hon har varit min mor i ett tidigare liv. Maria heter hon, ja. Och all kärlek var det jag skulle komma till. Så när man ser det, även om människor är taskiga mot en och beter sig otroligt illa och skadar en, så det är också en del av Guds kärlek. Det är det som får mig att vakna, som väcker min själ. Utan alla det här lidandet skulle jag inte vara där jag är idag. Jag är så tacksam för varenda snedsteg, för varenda misstag, för varenda misslyckande jag gjort. För allting har lärt mig någonting. Allt har fått mig att djupna. Och jag tackar er allihopa. Ni som har liksom föraktat mig och förskjutit mig. Och det är också en del som har gillat mig och tyckt om mig och älskat mig. Jag har inte varit medveten om många som har älskat mig heller. Jag är lite dålig på att fatta. Det är en av mina begränsningar i det här livet. Men det är bara att säga tack för allt. Tack, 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 tack till er. Jag älskar er av djupet av mitt hjärta. För allting. För ni är delar av denna fantastiska mästerskap. Denna Gud. Allt. Alla ni. Vad ni än gör. Precis. Ni ska vara precis som ni är. Och vi är här på jorden för att lida. Och bli mätta på lidandet. Och när vi har blivit mätta på lidandet så lämnar vi jorden och går vidare i en ny tillvaro. Och nu ska just jorden förvandlas från att vara Lucifers herradöme, alltså vårt
helvetet där man ska lida till att bli paradiset där man kan leva. Och ni som vill följa med, ni måste vakna. Skaffa er en själ, skaffa er egna åsikter. Hänge er till Gud, sluta vara rädda. Strunta i vad andra människor tycker. Och bli individer och samarbeta med andra och vara ödmjuka. Det är vägen fram till himmelriket. Och sista provet, det är jobbklassen. Där man allting går åt helvete och man ska ändå fortsätta älska Gud. Och ändå fortsätta och fatta att man kan bara komma in under dörren till himmelriket. Om man blir en dörrmatta först. Blir totalt ödmjuk. Ödmjuk och gå ner på knä kan man säga inför Gud. Och sen när man kommit igenom då kan man bli en flygande matta. Så, det är all kärlek som är nyckeln till paradiset. Och det är underbart med all kärlek. Jag älskar er alla. Även om jag ber de flesta av er dra åt helvete. Alltså det innebär att ni behöver mera lidande för att få komma in i paradiset. Och det är det jag önskar att ni ska göra. Man kan ju säga så här. Jag önskar att ni ska komma med mig till paradiset så fort som möjligt. Jag vill att Dina ska komma med mig till paradiset. Och det är därför jag önskar att hon ska få lida så mycket som möjligt så fort som möjligt. Så kan hon också följa med. Det är så vägen går. Så när jag önskar att människor ska lida så är det av kärlek. För det är vägen framåt. Vägen framåt är inte att fortsätta vara okunnig och bara vara konsument. För att vakna upp så behövs det ofta lidande. Och det ingår i all kärleken. Man kan säga att ju snabbare och mer man lider, desto fortare går utvecklingen, desto fortare blir man mätt på lidandet. Det är kanske därför som många i kyrkan plågade sig själv och skulle mea culpa och allt det här. Det är alltså ett sätt att försöka skynda på vägen till att bli mätt på lidandet. Jag kan säga att den här cancerrasen, den här AI-intelligensen, jorden, jag ser faktiskt det som en sorts OS i lidande. Jag tror att det är världens mest perversa planet, alltså där finns mer kontraster än någon annanstans och snabbare väg till himlen också, för att det är nästan som en kapplöpning, som en sån här 100 meters sprintbana för änglar, så man ser man kan gå igenom hela det här kretsloppet på 6000 år, det är världsrekord, va? Jag har faktiskt sett en sån vision. Så jorden är liksom snabbutvecklingens ställe liksom nummer ett. På grund av den här sjukdomen som jorden har. Det har Martinus pratat om också. Man pratar om jordklotets lutning. Vilket också är en sorts sjukdom. Men framförallt är det här cancertumören som just nu är. Kommer från en AI-intelligens. Som gör att jorden lider ovanligt mycket. Och våra celler som är vi lider också ovanligt mycket. Men det leder å andra sidan till en snabbare utveckling. Och att vi kommer till paradiset snabbare. Så allting är perfekt och allting ingår i Guds plan. Och ingenting går fel någonstans. Även om det finns sjukdom och död. Och allt det här är sorts variationer som gör livet intressant. Och hur ska man annars kunna stå ut med evigheten? Så mitt eget liv, jag tycker att det har varit så spännande. Och hemskt och fantastiskt. Jag har varit med om så mycket så att jag tycker Netflix, alltså, det blir ingenting mot mig. Det kan jag tänka när jag drar om den serien. Så det är jag tacksam för. Tack Gud. Och tackar alla som hjälpt mig på min väg. Alla ni som hjälpt mig med att vara, liksom fördöma mig, vara taskiga, älska mig, överge mig. Allting har varit Guds kärlek. Och det tackar jag för. Jag älskar er alla. Ha det så gott.